E3s första avdelning och Orienteringstravets finalhäst Krafthelg blev nummer 13 Mr. Crazed och Christian Lindberg. Ägt av Margareta Svanstedt i Herrljunga. Uppfödare är Anders och Margareta Olsson. Tränare gör Anders Svanstedt. Tvåa blev nummer 9 Bags Simoni. Trea nummer 2 Brottan. Segertid 13,4. Det är hederspris till segrande häst, ägare, körsvande häst, skötare, även hederstäcke och lagerkrans till segrande häst. Ja du Jan, en av vägarna på den här fina hästen, Margareta Svanstedt har vi också. Ja, du, det var tempo det här loppet. Ja, det gick bra. Nu var han riktigt fin. Han har väntat på det här länge. Ja, han har ingen seger på ett bra tag där. Hur, ja, är du helt förvånad? Nej, jag är inte förvånad faktiskt. Nej, han har varit fin. En jättefin häst. Vad gick genom kroppen när de passerade mållinjen? Ja, det var bara glädje. Det är väl roligt att äga travhästar? Vi skulle vara med och få pengar en gång. Så. Men vi hade våra aningar. Vilken positiv överraskning då? Ja, det var det verkligen. Mm. Firar du det här på byn ikväll? Nej, vi ska hem. Du vill hem nu då? Ja, det blir lätt att åka hem. Mm. Det blir någon annan körv med bröd på vägen hem kanske då? Ja, kanske det blir. Ja. Vad säger du om Catch Driven styrning idag då? Det var väl maximalt? Jajamän. Christian Lindberg? Ja, jag fick ju vinna igen så. Ja. Duktigt. Mm. Och han håller till på Åringstravet, en riktigt duktig catchdriver och tränare som har visat sig några gånger här ikväll i vinnarcirkeln. Och här kommer han igen också med superskrällen Mr. Crazed. Och publiken är helt hysteriska här, det är många som hade med honom här. Du har en fanklam Christian, det är med råge. En populär hemmaseger här. Hästen håller ju till på Skaraslätta i Axvalla. Ja, Christian, vad tänkte du när de körde där framme? Man vill ju att det ska vara fart i lopperna. Hur tänkte du? Ja, jag tänker kör lite till, tänkte jag. Nej, men det är klart att jag fick ju upp hoppet för varje meter som gick när de tryckte på som de gjorde. Det brukar ju sätta sig i benen, men de var ju jättebra bägge de hästarna i alla fall. Men ja, det var till våran fördel och min var också väldigt fin. Han gick som en kula till slut. Vad säger du om trycket här på läktaren? De jobbar in i rejält. Ja, precis. Jag har en par stycken som tycker att jag är extra bra idag. En härlig fanklubb helt enkelt. Stort grattis Christian. Vi lär väl synas fler gånger här framöver. Det får vi hoppas. En varm applåd för Jan Boström och Margareta Svanstedt som äger samt Christian Lindberg som körde Mr. Crazed. Vi ska också ta ut ett kaklotteri som har varit här på banan under dagen. Första vinsten är till nummer 144. Och ni andra som tog hem andra priset var alltså nummer 10, 20, 35, 49, 76, 120, 122, 135, 159 och 194. Och det hämtar ni vid damklubbens shop som ligger under restaurangen här borta. Grattis till alla er och är ni osäkra på om ni vann? Ja, gå dit och checka då innan ni går hem också. Everything I used to be, you're my rock of empathy, my tear. So come on.
Vinnaroddset det blev 39,32. 39,32. Platser 13 Mr. Crazed 8,37. 9 Bags Simone 2,44. 2 Brottarn 7,85. 8,37, 2,44, 7,85. Tvillingoddset blev 61,86.